Det är roligt. Det är sommar. Det är så jävla gött väder. Det är typ, ja vad kan det vara? 30-35 grader ute typ. Solen skiner. Det finns inte fucking moln på hela jävla himlen. Och Kristinehamns crossbana är ombyggd och nypreppad och dyngfräsch tydligen. Så jag har inte kört cross på hur länge som helst. Jag åker i tofflor. Men vad fan. Jag lastar på crossen och tänkte vi drar väl in och glyser. Se om det går att åka. Det kan vara jävligt varmt och jävligt dammigt. Men det är lördag. Solen skiner. Det är sommar. Det är så jävla gött. Så nu kör vi! Här är allt den behöver. Det är det bästa. Åh, finns inget bättre än en helt nyöppnad. ...3000 kalorier, det får räcka för idag det. Jag tror jag är allergisk mot något också. Det kan vara gräs. Vi rökte gräs förut så att... Jag var inne till den här precis och så fick jag en sån här. Nej, barnspel. Kommer du ihåg Vanheden i Jönssonligan? Starkt som fan. From Thailand. Åh. Fy fan vad gött. Nu är det ju så här att jag har länge funderat på om jag ska liksom blotta mig på YouTube. Om jag ska berätta allting om mig själv. Och det är klart man inte ska berätta allting, men det finns en del ganska intressanta historier. Jag har levt ett jävligt innehållsrikt liv. Vad fan säger man? Både positivt och negativt. Men jag har varit med om jävligt mycket sjuka grejer. Och jag har funderat länge om jag ska prata om sånt här. Jag har ju levt ett lite annat liv än vad jag gör idag.
Jag har ju varit yrkeskriminell och levt jävligt. Vänta, lyssna på det här. Ja, Jonas. Hallå? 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 Ja, hallå ja. Din senaste video där, jag tycker du ska behålla skägget. Ska jag behålla skägget? Ja. Ja, men då gör jag det, vet du. Ja, perfekt. Tack så mycket. Ja, Ha det bra, hej. Dummaste man kunde göra var att lägga ut en annons på Blocket. För nu har ju varenda jävla unge fått tag i mitt nummer. Så nu ringer det hela jävla tiden, hemligt nummer. Och de bara, när man svarar bara, jag tycker om din YouTube-kanal. Ja, vad bra, hej. Hej. Ja. Vart var jag någonstans? Jo, jag har ju levt ett lite speciellare liv än vad de flesta andra har gjort. Och en del kanske tycker att varför ska du prata om sånt för, och du borde skämmas över det, eller det är någonting man inte ska prata högt om. Men jag tycker så här att så länge man är medveten om vad man tycker är bra och alltså vad man ska stå för och sådär. Jag tycker ändå man ska liksom inte dölja vart man kommer ifrån. Jag kommer inte förespråka att begå brott eller kriminalitet. Men jag vill att ni ska veta lite om mig för att ni ska kunna förstå mig och förstå hur jag reagerar och förstå hur jag är som människa. För att ni ska kunna göra det så måste ni nästan veta lite mer om mig. Jag tror att det blir svårt för Svensson-folk. Nu generaliserar jag lite, men de flesta har inte levt det livet jag har levt. Och då kanske det blir, ni kanske, som jag blir beskylld ofta, att jag är empatistörd och att jag inte liksom, men jag menar, jag har varit med om en del som har format mig, som har härdat mig och som har präglat mig. Därför tänkte jag göra så här. Jag tänkte köra på Patreon. Kommer jag köra specialavsnitt som bara släpps på Patreon om mitt liv som yrkeskriminell helt enkelt. Och jag kommer avslöja jävligt mycket grejer som jag inte har avslöjat för någon tidigare. Men eftersom det mesta är preskriberat så kommer jag prata om det ändå. Jag kommer gå igenom lite innan för att se så att allting är preskriberat med en jurist, för att se liksom, så att jag inte riskerar att åka dit för någonting nu. Men så länge det är grönt ljus så kommer jag droppa jävligt mycket grejer. Och jag kommer kasta mig ut lite. Jag vet inte, det kanske blir supernegativt. Men det kommer släppas i alla fall exklusivt på Patreon. Så att det kommer inte släppas på YouTube. Och det är för att det är väl alltså 70-80% av de som kollar på min kanal är över 20 år. Men det finns fortfarande typ några få procent som är barn. Och däribland är min äldsta dotter. Och jag vill inte att folk ska missförstå och tro att jag romantiserar kriminalitet och brott och sådär. Och det kan lätt bli så att man tycker att det är tufft och coolt om man är ung och inte riktigt fattar. För vissa saker är ganska roliga, och jag har tjänat jävligt mycket pengar på kriminalitet. Och jag har varit med om jävligt roliga grejer. Men det finns också en baksida och sådär. Och jag tror att man behöver vara över 20 år för att fatta sådana grejer. Annars är det lätt att man bara liksom tycker att det är coolt, och så väljer man att gå in i den banan själv liksom. Nej, jag vet inte. Jag kommer i alla fall släppa flera extra avsnitt på Patreon om mitt liv som kriminell. Och första avsnittet kommer komma här om en vecka ungefär. Så gå in på Patreon och bli donator där. Det är först då du får tillgång till
de här extra klippen. Och det kostar från 27 kronor. Så det är inga stora pengar. Men det är så vi får göra för att barn inte ska kunna se på grejerna. Så gå in om ni vill se och veta mer om mig och höra på riktigt sjuka historier. Så gå in och bli Patreon-patron där, vad fan heter det? Det blir kanon det. Det första avsnittet kommer handla om lite stölder av bilar. Bland annat om en riktig lyxbil som kostar flera miljoner. Ja, men jag ska inte spoila för mycket, utan ni får helt enkelt gå in och bli patroner. Om ni vill höra på den historien. Så får det bli. Det där huset köpte jag för 54 000 kronor. Helt nytt tak. Det var ny fasad, det är nyrenoverat inuti. Det är litet hus här, men det är liksom schysst. Det är ny el, nytt badrum. Det är riktigt schysst, det gav jag 54 000 kronor för. Det kan ni fundera på, ni som är så negativa och tänker att hur ska jag kunna köpa en fastighet? Det krävs ju visst kapital för det. Nej, det gör det inte. Det krävs att du har ögon och öron öppna. Jag brukar göra så här när jag ska köpa ett hus. Inte nu för tiden, men förr gjorde jag så när jag inte hade så mycket pengar. Då åkte jag runt och kollade, och så när jag såg ett hus som stod lite öde, som liksom, vad fan, här är ingen som klipper gräset. Det kan ni kolla efter. Alltså folk som inte klipper gräset. Varför klipper de inte gräset? Bor de inte där? Eller är de gamla så att de inte orkar klippa gräset? Om man ser liksom att det är vildvuxet på tomten, då kan man tänka att de kanske är gamla. De kanske snart ska flytta in på hem. De kanske redan har flyttat in på hem. Eller de kanske inte bor där längre. De kanske använder det som sommarstuga. Eller vad som. Alltså titta efter grejer som avslöjar att någon eventuellt vill bli av med det här huset. Så det där huset till exempel. Jag tog kort på det. Det har jag gjort många gånger. Jag tar kort på hus som ser öde ut. Och så lägger jag ut det på Facebook. Och så skriver jag så här: är det någon som vet vem som äger den här villan? Och just den där villan så var det en som, eller var flera som skrev så här: jag tror han är norsk, jag tror han heter så här. Och så skickade jag till den här killen på Facebook och bara: du, vill du sälja din villa? Ja, han bara: får jag 250 000 så får du den. Och ja, vi diskuterade och vi höll på och liksom, nej men, som jag brukar prata om, det värsta som kan hända är att du inte får en deal. Och det bästa som kan hända är att det går bra. Så kastar det ut. Skambjus så in i helvete. Och går man inte med på det så kan man försöka gå runt. Man kan liksom hitta på nya idéer. Man kan liksom vara kreativ. Det bästa som kan hända är att det går vägen. Det sämsta som kan hända är att han säger nej. Och då har du exakt lika mycket som du hade innan. Så ja, efter mycket om och men, så gav jag 54 000 för huset. Och det har jag hyrt ut sen dess i många år. Huset betalade sig på 1 år i hyror, alltså. Jag fick in hyror så att huset var betalat på 1 år. Och lite till. Och sen är det bara plus in. Om du har tagit lån då, vilket jag inte hade gjort. Så att jag har tjänat pengar på det hela tiden. Och så huset, det är en liten hårdare här liksom. Men huset, gjorde en värdering direkt, blev det värderat till 300 000 kronor. Men det är skitsamma, vem vill ha 300 000? Vad ska du med 300 000 till? Det du vill ha, det ska du lära dig. Det man vill ha, det är intäkter. Pengar in varje månad. Det är det man vill ha. Så mycket som möjligt. Pengar på banken, det vill man inte ha. Det är det värsta som finns. Du har inflation på pengar på banken. Pengarna på banken sjunker i värde hela tiden. Det gör det inte om du har en fastighet. Fastigheter går upp i pris. Men framförallt så får du intäkter i hyror varje jävla månad. Så att spara pengarna. Och sen när du har råd att köpa ett till hus, då köper du ett till hus. Då har du 2 hus att generera. Och så sparar du ihop till ett till hus. Sen har du 3 hus. Sen har du 4 hus. Sen har du 5 hus. Sen har du 6 hus. Sen har du 7 hus. Helt plötsligt så har du intäkter på flera 100 000 i månaden.
Det är rätt gött det. Många fokuserar så jävla mycket på vad de inte har. Ja, men jag kan inte, det är lätt för dig att säga, jag kan inte köpa en fastighet för jag har inga pengar. Nej, men du får väl köpa det du har råd med. Och jag menar, alla kan väl spara ihop till 20, 30, 40 tusen. För det går att köpa en villa för det och hyra ut. Det går liksom att köpa saker för noll och ingenting och hyra ut. Man får börja med det man har. Gräv där du står. Det vanligaste som finns, det är en 18-åring eller en 20-åring eller 25-åring som vill ha en riktigt fin bil. Oftast killar. Du har sparat undan, du har jobbat som ett svin, du kanske jobbar i Norge eller vad fan som helst. Du har sparat undan 300-400 000 kronor och du ska köpa en riktigt fin BMW M3 eller M5 eller vad fan det nu är. För du vill flasha, du vill glänsa, du vill att folk ska tro att du har mycket pengar, så du ska ta alla dina jävla besparingar och köpa en riktigt fet jävla bil. Och det är inget fel med det, du ska få köpa din bil, men först så ska du investera dina pengar. Du köper exempelvis en fastighet. Du tar dina 400 000 kronor, köper en fastighet för kanske 3 miljoner. Du tar alltså ett lån, men du använder dina pengar som kontantinsats. Säg att du har köpt en fastighet för 3 miljoner. Det är en affärslokal med några lägenheter eller vad som helst. Du kan hyra ut det här för 50-60 000 i månaden kanske. Sen köper du den här bilen som du vill ha. Men du köper den på avbetalning. Du kan betala 5 000 i månaden på den här jävla bilen. Och du har ändå 55 000 kvar. Förstår du vad jag menar? Du ska få konsumera, men först måste du investera. Superviktig grundregel. Investera först, konsumera sen. Helst så ska du investera först och sen så ska du använda pengarna från investeringen och investera igen och investera igen och återinvestera hela jävla tiden tills du är riktigt jävla ekonomiskt oberoende. Sen kan du köpa bilar och smycken och allt vad fan du vill. Men bli rik först innan du ser rik ut. Det är inte så jävla viktigt att åka en flötig bil och ha en fet guldkedja runt halsen och en Rolex på armen och inga pengar på kontot. Det viktigaste är att känna sig trygg och känna sig fri. Och det gör du när du har riktigt jävla mycket stålar. Sen kan du köpa alla jävla roliga leksaker. Investera först, konsumera sen. Nej, men förlåt för att det är så jävla mycket snack. Jag menar inte att vara redibyxa eller Kalle Redi eller någonting, utan jag vill bara hjälpa folk. För det finns inget vanligare problem eller bekymmer i det här jantelag Sverige än ekonomi. Alla går runt och tänker, tänk om jag hade, tänk om man vann på Triss, tänk om jag också hade. Och så pratar de om alla som det går bra för och bara, hör du att han har köpt en bil nu också? Jag hörde det, jävlar, du vet väl vart det där pengarna kommer ifrån. Det är okunskap. Folk vet inte hur man tjänar pengar. Och jag vill hjälpa folk. Jag är jävligt dålig på mycket. Jag har ingen social kompetens. Och jag har inte särskilt många vänner. Men pengar kan jag. Det kan jag verkligen. Så om ni vill lära er såna här grejer, så får ni hänga med, va? Ni får prenumerera på den här kanalen så ni inte missar såna här grejer. Och vill ni veta om mitt kriminella liv så får ni gå in och bli patroner på patreon.com. Länk finns i beskrivningen. Och tills nästa jävla fredag så får ni ha det jävligt gött. Ha det bra, hej!